I experiment 10 som heter att använda en RGB-LED ska vi prova att använda den typen som ligger här. Den är vit liksom i huvudet där. Och till skillnad från en vanlig lysdiod så har den här fyra ben. Och det vi behöver hålla koll på här, det är att ett av benen, det motsvarar det korta benet på en vanlig diod. Det vill säga den som kommer gå mot minuspolen eller 0V eller ground. Beroende på vilken instruktion man läser. Men på mikrobiten heter den 0V. Som vi vill att den korta ska gå till. På den här, då är det istället det längsta benet som motsvarar den korta. Då. Så den kommer vi sen koppla till minuspolen eller 0V. De andra då, de representerar varsin färg. Och den heter RGB, vilket står då för red, green och blue. Den som är ensam så att säga bredvid den, det långa benet, den är röd. Så där har vi red och sen har vi green och så har vi blue. Så RGB. Och på det sättet kan vi sedan styra då att vi kan slå på den röda, antingen den ensam eller röd tillsammans med blå, och då kommer vi få liksom olika nyanser här på lampan. Vi kommer behöva koppla in en hel del grejer, och tittar vi på vilka grejer vi behöver så ska vi ha utöver lysdioden då, ska vi ha motstånd som passar till lampan. Och det är de som är på 47 ohm. Färgerna på dem är gul, lila, svart och guld. Så tre sådana. Sen ska vi ha tryckknappar. Och tillsammans med tryckknapparna ska vi också ha lite motstånd. Och de är på 10 000 ohm eller 10 kilo ohm kan man säga. Och de har färgerna på sina ringar brun, svart, orange och guld. Så det behöver vi. Utöver detta så kommer vi behöva ganska många sladdar. Och vi kommer behöva dels de sladdarna som har stift i bägge ändar och dels sladdar som har stift bara på ena sidan. Och sådana som har stift på båda ändar behöver vi tre stycken. Den sorten som har stift bara på ena sidan, en sån här, kommer vi behöva nio stycken. Färgerna är inte så noga, men för att förenkla så kan man ju använda samma som handledningen visar. Då kan det vara lättare när vi ska felsöka hos varandra. Inkopplingen ser vi här, och här borta har vi den här RGB-dioden. Det långa benet får vi se till att koppla då till den delen som sen går tillbaka till 0V här. Så det ska vi koppla in, och vi har röd på den som är kopplad på det benet som är kopplad till vänster, och vi har blå till höger och grön i mitten där. Knapparna, de är kopplade på det sättet att de hela tiden får ström från 3V, så det kommer ström från 3V. Det går över till första knappen, till andra knappen och tredje knappen. Strömmen går till knappen. När vi trycker på knappen så kommer vi läsa av att knappen är nedtryckt med hjälp av pin 16 här. Det går ett motstånd tillbaka här som också går till 0V då. Så det är en sluten krets mellan 3V, knappen och motståndet bort till 0V. Då kan det bildas en annan sluten krets med hjälp av den som går tillbaka till pin 16 för den knappen. Och till två andra pins då för de andra där. Men nu kikar vi på inkopplingen. Och jag tänkte börja med den här RGB-dioden. Om man vill kan man ju böja de här lite så att det blir lättare. Böja bak den med långa benet till exempel så. Och det långa benet skulle sitta här nu då i den längs med den blåa linjen där. Och det spelar inte så stor roll vilka jag sätter ner i, bara jag håller koll på vad jag gör. Men vill jag använda samma som i handledningen så kan man ju börja med att ta mittenbenet på nummer 24 och den andra då på andra sidan här. Och de andra två ska ner på 20 och 28. Så man kan försöka peta ner dem allihopa där. Det är lite pilligt, men det ska nog gå. Så. Och jag har fått ner dem där. Varje sånt här ben som motsvarar en färg då ska ha ett motstånd som går över till andra sidan. Så på 28 sätter jag ner ett motstånd som går över till 28 på andra sidan där. Och jag gör likadant på de andra två. Mittenbenet sitter på 24 och jag sätter över den till 24. Och det benet som sitter på 20 ska ha sitt motstånd där. Så. För att det inte ska vara för mycket
grejer i vägen. Så jag tänkte att jag visar, kopplar in en av sladdarna här till en av lamporna. Och jag tar och kopplar in. I handledningen så har de inte gjort på det sättet. Men jag kan tycka att man kan ju faktiskt till en lampa kan man ju använda samma färg på sladden som färgen blir på lampan. Så den som sitter på nummer 20 där, där tar jag en röd. Och jag kopplar den sen till 0. Så, för det är röd. Den kommer styra röd färg där. Så, tittar man nu då så kommer, slår jag på pin 0 så kommer strömmen gå genom motståndet till den pinnen som styr röd färg ner i det långa benet. Och sen behöver jag en sladd här så jag går tillbaka till 0V då. Och där skulle jag ju kunna, oftast använder man svart sladd på det som går tillbaka till 0V. Så jag sätter ner den och sätter över den till 0V. Sen är det bara att göra motsvarande koppling på de andra två. Och den i mitten som ska vara grön kan det vara lämpligt att ta en sladd som är grön på den. Så jag gör det. Jag sätter ner på samma som motståndet där på nummer 24. Och den kopplar jag till pin nummer 8. Och slutligen den sista som ska bli blå. Då tar jag en blå på den. 28 där. Och den kopplar jag sen till pin 2. De har inte använt de färgerna i handledningen där, men jag kan tycka att det är bra att ta samma färg som färgen kommer bli på lampan, så det är lättare att hålla reda på vad som är vad. Så resten nu då, då är det knapparna här borta. Och jag tar en knapp och gör liksom inkopplingen för en först. Och sen kan vi koppla in de andra två. Och då tar jag den knappen som är längst ut här. Den sätter jag på det yttersta och det tredje där. Så nummer 1 och nummer 3. Jag ska koppla in ett motstånd. Och motståndet sätter jag på samma som det vänstra benet här som är på nummer 1 här då. Så jag tar och sätter ner motståndet i mitten där. Och den ska då kopplas till den yttersta. Till den som också är blå här, minuspolen där. Jag hade faktiskt kunnat koppla den över hit om jag vet, för jag har redan en sladd där. Men nu kör vi den enligt instruktionen där. Jag ska då koppla en sladd som går ifrån mellan motståndet och knappen. För nu ska vi läsa av här om knappen är nedtryckt eller inte. Och den sätter jag till pin 9. Nu ska vi se här. Den gröna som jag satte i förut där, som går till mitten där, den satte jag på 8. Den skulle jag satt på nästa, så att den sitter på 1 där. Så lamporna styrs helt enkelt av pin 0, pin 1 och pin 2. Det var ju lite mer logiskt, 0, 1 och 2. För den här, den ska gå till nummer 8 som är bredvid 1. Så den sätter jag på 8. Så den gula sladden som jag satte där till nummer 8. På varje knapp så ska jag sen ha också så att den får ström. Och det får den genom att det andra benet, den som sitter på rad 3, kopplar jag då till, jag får ner den, det var lite trög. Den sätter jag då till direkt över, bredvid den röda här. Sätter ner den där. Så de två sitter, den röda eller orangea där sitter i samma som rad 3 och rakt över dit. Hela denna raden ska sen kopplas då till 3V. Så där får jag ta en sladd som går över. Och jag tar och fixar till det. Det spelar ingen roll var jag sätter den. Så jag sätter den längst ut här för att det ska bli lättare att se. Så den sätter jag till 3V. Så ska jag göra 3 gånger då. 3 knappar. Så att strömmen kommer från 3V över hit till knappens ena ben. Och sen har vi en sladd. Och ett motstånd då på det andra benet där. Så jag kopplar in dem nu. Nästa knapp sätter jag på nummer 5 och 7. 5 och 7. Och den sista knappen sätter jag på 9 och 11. Så. Och motståndet ska jag ner på samma sätt som det första. Så jag sätter ner den. Då blir det på 5:an. Här får man vara noga att man sätter den till den yttersta sen då, jag menar längst ut här.
Till det motståndet ska jag sätta en sladd också då. Så jag sätter ner sladden mellan motståndet och knappen. Där. Och den drar jag nu bort till nummer 12. Så jag sätter ner den på 12, pin 12 där. Den sista knappen. På samma sätt, ett motstånd. Och motståndet sätter jag ju på nummer 9. Alltså rad 9. Och över till andra sidan, till den yttersta där. På samma sätt, ett motstånd. Och jag ska ha en sladd här då. Och den sladden ska gå vidare till nummer 16. Så jag sätter ner den på 16. Det börjar bli många sladdar här. Man får hålla lite koll på vad man håller på med. Och på motsvarande sätt nu så sätter jag ju fast. Som jag gjorde på den första knappen här. Så satte jag ju en sladd. Som skulle få ström hela tiden till 3V. Så på det andra benet på varje knapp så ska jag sätta ner en sladd som går över till 3V. Eller till 3V. Den ska gå helt enkelt till den här som är kopplad, som är kopplad här längst bort till 3V. Så jag sätter ner en sladd i nummer 7 då som är kopplad till knappens andra ben. Och den sätter jag över så att den sitter i någon av dessa. Nästa knapp på samma sätt som är har sitt ben på nummer 11. Sätter ner, då behöver jag ju sån sladd som har pinstift i bägge ändar. Så jag sätter ner den bredvid där. Nu har alla tre knapparna så att de är kopplade. Nu satte jag dem närmare här. Det spelar ingen roll var någonstans i nummer 7 och rad 11. Den första sladden satte jag ju lite längre upp där. Men det är, så länge de sitter i samma rad så spelar det ingen roll. Nu har jag bara en sladd kvar. Och det är ju de här motstånden då som är kopplade här borta. De ska också vara kopplade så att hela denna raddan som är längst närmast här då. Den ska vara kopplad till 0V. Så jag tar min sista sladd. Och det är en sån med stift på ena sidan som jag sätter ner där. Och den andra ska kopplas till 0V. Och här finns det ju fyra stycken pins som är 0V. Den yttersta där använder jag redan. Men jag kan ta den som är bakom den på rad 2 där. Så är den kopplad till 0V. Nu är hela den här inkopplingen färdig. Och det är många sladdar. Så det är lätt att det blir fel. Men vi ska testa och programmera så ser vi om det funkar.